den mängd kommunikation om någonting i samhället, ja, ju större den är, desto vanligare tror vi att det är. Så det är egentligen viktigare hur mycket det är snarare än ett riktigt bra budskap? Ja. Det låter som att vi är lite korkade här. Vi är väldigt korkade. Okej. Okay. Ska vi ta om den? Jag heter Ebba Kleberg från Sydow och gör den här serien tillsammans med Saab. I 6 avsnitt så kommer jag träffa människor som arbetar för att se till att Sverige fortsätter vara ett tryggt och fritt land att leva i. Så här såg bilden ut av försvar, krig och makt förr i tiden. Stora maffiaporträtt av ståtliga makthavare. En bild som känns rätt främmande i dagens kontext. Men behovet av att kommunicera kring de här ämnena finns ju kvar. Så hur gör vi idag? Hur kommunicerar vi kring försvar, krig och makt? Jag ska träffa Erik Modig som forskar inom marknadsföring och kommunikation. Hur har man kommunicerat om krig och försvar genom historien? Ja, det har ju varierat mycket utifrån hur aktuellt krig har varit under tiden. Mm. Har det varit ett pågående krig så handlar det ju väldigt mycket om rädsla. Det är ju oftast något hemskt som folk har påverkat av. Och då handlar det ju om då att på något sätt mildra rädslan. På något sätt att befolkningen kan inte gå runt och vara rädda jämt. Men samtidigt också då se till att man får support för Försvarsmakten och de beslut man tar som ledare av landet. Men det är väl alltid någon slags propaganda då? Självklart. Propaganda har ju då blivit ett lite negativt klingande ord. Det har ju inte alltid varit det. Men sen då när man började inse till exempel att nu vill vi ha support även om det kanske inte är så aktuellt. Mm. Då kanske man blev tvungen att bygga rädsla eller bygga en åsikt som kanske inte riktigt var underbyggd när man försökte styra opinionen så att den gynnade en typ av synsätt på var vi var idag. Vad finns det för olika strategier som man använder? För det första handlar det om att auktoritet. Vi räddar dig från den här stora rädslan. Nummer 2, det är att man bygger kanske på en svagare rädsla. Empati, stolthet, nationalitet. Skydda ditt land. Här är de svaga, de behöver din hjälp. Nummer 3 är ju, du behövs, du är viktig. I want you, och du ska göra ditt jobb, och vi har ju även identiteten. Också we can do it. Exakt. Jag bidrar, jag gör skillnad. 4 handlar ju om att försöka ändra den här normen kring samhället, att det här är någonting som alla tycker. Det här är någonting som andra bryr sig om och någonting som är generellt allmänt vedertaget. Här är ju då utmaningen att du måste nå med väldigt mycket kommunikation för att ändra det här. Men det handlar mer om att ändra liksom, vad pratar man om? Man pratar om agendasättning och norm i samhället. Till exempel den mängd kommunikation om någonting i samhället, ja, ju större den är desto vanligare tror vi att det är. Så det är egentligen viktigare hur mycket det är snarare än ett riktigt bra budskap? Ja. Det låter som att vi är lite korkade här. Vi är väldigt korkade. Okay. Och den femte handlar egentligen om då att definiera sanningen. Antingen genom att styra den enda mediekanalen vi hade så som det såg ut förr i tiden. Mm. Eller se till att det kommer ut så många versioner av sanningar så att man inte kan hitta den riktiga sanningen. Eller fake news. Helt alltså enkelt fake news. Desinformation på olika sätt. Är det här något som försvaret kan använda sig av? Självklart då, försvaret har ju mycket olika typer av forskningsinsatser som också handlar om information och desinformation och hur vi påverkas av kommunikation i olika typer av medier. Mm. Och just desinformation och fake news måste ju vara avgörande. Det är ju väldigt populärt just nu, just på grund av att det är liksom ganska nytt och växande på det sättet. Så här måste man ju då se kring liksom hur, när går det över till att verkligen påverka samhället negativt? Och i så fall, vad är det viktigt att kontrollera? Försvarets egen kommunikation idag då? Ja, den har ju ändrat sig lite just på grund av att vi inte har den här uppenbara rädslan i samhället och det här akuta behovet. Och på så sätt så försöker man jobba med att både göra sig aktuella fortfarande idag, men framförallt också att prata mer kring inkludering och visa upp vilka som är i Försvarsmakten och visa upp att det är inte den här traditionella normen, stereotypen av den här manliga Försvarsmakten som vi har haft. Mjuka liksom världen. Exakt, och han visar ju mycket bilder på folk i vardagen och det kan skapa någon empati och även stolthet. Jag vill vara den som låter mina medmänniskor faktiskt göra det här. Mm. Fortsätta med den vardag som vi är vana vid. Exakt. Ja, mycket har skett i utvecklingen av kommunikation får man säga. Och att det finns så tydliga strukturer kring hur vi påverkas av kommunikation är onekligen fascinerande. Hur ser då Försvarsmakten på sin kommunikation? Hur jobbar de med de här frågorna?
Det ska Johan Landeström berätta mer om. Johan, hur jobbar ni på Försvarsmakten med att hålla diskussionen levande kring vårt försvar? Det gör vi framförallt genom att göra kampanjer och annan kommunikation, skapa relevans ute i samhället. Mm. Och förhoppningsvis så leder det åt till de här samtalen. Men det handlar ju väldigt mycket om att öka kunskapen om Försvarsmakten. Varför vi finns, vad vi gör och så vidare. Hur jobbar ni då för att öka förtroendet? En sak med kommunikationen är väldigt viktig, att vi kan nå fram till människor på en emotionell nivå. För annars tar man inte till sig kommunikationen. När man har nått dit så kan man börja fylla på det här med kunskap. För att se att kunskap har en direkt koppling till vilket förtroende man har. Men så först hjärtat? Först hjärtat, och inte hjärtat där så når man inte fram. Så att vi brukar säga att måste träffa magen innan du når fram till huvudet. Hur kommunicerar ni då med olika målgrupper? Ja, dels så är det ju då att vi vänder oss till hela allmänheten. Och då jobbar vi med syftesdriven kommunikation i form av varumärkeskampanjer och så. Syftesdriven kommunikation? Hur då? Ja, vad är anledningen till att vi finns till? Vad är vårt högre syfte? Och det är ju då säkra fred och frihet i Sverige. Och sen har vi ju då det som kopplar till ren attraktion. Att man vill gå in och göra värnplikten. Man skulle kunna tänka sig en framtid i Försvarsmakten. Och då vänder vi oss framförallt till 16-23-åringar. Vad är det för värderingar ni för fram då till den här yngre målgruppen? Ja, det är ju vårt yttersta syfte egentligen. Vi pratar om att vi värnar demokratin och vi värnar mänskliga rättigheter. Det är vårt yttersta syfte. Vi kallar det för bevara våran frihet. Att leva som vi själva vill. Och det appellerar direkt till vårt riksdagsval egentligen. Så det är ju det grundläggande i vårt existensberättigande. Så öka förståelse för vad ni gör och vad är mer viktigt? Värderingsfrågorna är väldigt viktiga i Försvarsmakten, och där jobbar vi ju då till exempel med Pride, internationella kvinnodagen. Varför är det så viktigt? Ja, dels är det ju det att vi har ju någon form av våldsmonopol. I och med att man just är en försvarsmakt så är det viktigt då också att vi har samma värderingsprinciper som samhället i övrigt. Kanske ännu viktigare än för någon annan. Men vilken roll har då ni på Försvarsmakten i ett samhälle i fred? Och det är egentligen att en potentiell angripare inser att kostnaderna är för höga för att angripa Sverige. För det finns en stark försvarsvilja i det här landet. Folk ska liksom förstå, om man inte har behövt tänka på det. Att det är ju en del av att vi ska kunna liksom styra över vår egen framtid. Inte någon annan som gör det genom påtryckningar till exempel. En modern konflikt kan uppstå i Arktis till exempel. Den kan uppstå på nätet? Det förekommer redan nu. Både i form av påverkansoperationer och cyberattacker. Från andra stater. Enligt den definitionen så är det ju egentligen inte fred. Vi är utsatta för attacker redan nu. Men hur får man då folk att fundera kring detta när man just inte har behövt tänka på det? Det finns ju en motsatsförhållande här, att vi har ett försvar för att behålla freden. De flesta har ju en bild av att man bygger en försvarsmakt för att man ska kriga. Men vi vill ju vara starka och kompetenta för att det inte ska bli krig. Det finns en dualitet liksom i det som kanske inte är så självklar för alla. Ett försvar som värnar om vår demokrati och som följer samhällets värderingsprinciper och som finns till för att bevara freden. Det verkar inte svårare än så egentligen. Att det kanske är precis det som krävs för att vi ska kunna leva exakt så fritt som vi vill. Men det kanske vi behöver påminna oss om ibland, att det är viktigt att fortsätta prata om de här frågorna och vilka värden det faktiskt är vi vill försvara.